En av de sporter som av många anses som väldigt våldsam är kampsporten MMA. Och en av sportens stora stjärnor är svenska Alexander The Mauler Gustafsson. Och i höst så blir det nu äntligen då returmatch mot Jon Jones som ni har väntat så länge på att det skulle bli av. Du är också djupt kristen. Jag tänkte vi kommer att komma in på det om en liten stund, men vi måste ju börja med att fråga. Först och främst säga välkommen hit. Tack så mycket, tack. Och hur var midsommarafton? Det var bra, det var ganska lugnt, var ute hos mina föräldrar och käkade god mat och tog det lugnt. Vart bor föräldrarna? Ute i Arboga, Sörby heter det. För du kommer ju från en djupt kristen familj. Det stämmer. Från början. Berätta om din bakgrund. Nej, jag har en stor familj, många syskon. Väldigt nära relation till min mormor som är också väldigt religiös. Och sen min mamma och var uppvuxen i ett religiöst hem, så att det har kommit naturligt. Hur mycket har det betytt för dig i den du är idag? Det har betytt väldigt mycket. Det har format mig till den jag är idag, skulle jag säga. Och sen så hade jag en mentor, en pastor, Viggo Karlsson då, som var med väldigt länge också. Nu har han gått bort för några år sedan, men på den vägen är det. Så. Du säger att det betytt väldigt mycket. På vilket sätt skulle du säga? Det har gett mig mycket stöd och trygghet framför allt. Och då innan matcher och sådär, då räknas ju varenda liten detalj. Liksom. Allt ifrån den fysiska biten till den psykologiska biten. Och då har att vara kristen hjälpt mig väldigt mycket. Många kan ju tänka sig att man har svårt att få ihop det här med kristendomen och det som man lär ut inom kyrkan och den sport som du utövar. Hur känner du för det? Alltså för mig är det väldigt enkelt. Jag håller på med en sport precis som alla andra. Det är en sport som är väldigt underhållande och det händer väldigt mycket i. Men i grund och botten så är det en sport som fotboll, ishockey och den människan jag tävlar emot. Jag menar, för mig, det är något speciellt. Vi delar ett band liksom. Det är absolut ingenting personligt, absolut inget hat. Utan vi är professionella båda två och jag menar, vi kan tävla, gå en match, 5 hårda ronder. Kan vi sätta oss och ta en bärs efteråt och snacka om livet liksom. Så att det är bara kärlek som jag brukar säga. Och som du sa, din mormor har betytt väldigt mycket för dig. Hon hade några speciella visdomsord till dig. Vad var det? Hon har många. Så att, och ett av dem jag minns väldigt väl och jag får höra fortfarande, det är väl att när hon får reda på att jag fått en fight, det är mitt största fan också för den delen. Så när hon får höra att jag fått en fight, då säger hon alltid där liksom att Gud välsigne er båda, men du måste ta det här, du måste vinna. Men om man ska hårdra det sådär, jag menar, din sport går ut på att man ska slå på en annan människa. Vad säger man om det i din hemmakyrka och den pastor som du... Nej, så de tycker det, jag menar, om man tittar liksom historiskt sett så jag menar, kampsport är den sporten som har funnits längst alltså i människans historia. För dem, de är bara stolta liksom. De tycker de ser det som en sport precis som jag ser det och väldigt glada och väldigt stolta över att det går bra för mig. Men precis innan match, använder du av din kristna tro då och ber både för dig och din motståndare, eller hur uttrycker sig tron då? Ja, alltså jag ber varje dag. Och inför matchen så ber jag lite extra. Och, det är dels för mig själv då, och sen för min motstånd och mitt team, alla som har hjälpt mig på vägen dit. Så att, och den delen av min rutin. Det är väldigt många inom MMA som är just kristna. Hur kommer det sig? Jag skulle säga generellt som idrottare så på en hög nivå så är de här små detaljerna som räknas. Det är liksom, alla är liksom bäst i världen. Det är de här små detaljerna som verkligen utskiljer sig nummer 1 och nummer 2. Då är det väldigt vanligt att en idrottare tar till sig allt de kan. Liksom. Och då, om det är något litet extra som ger dem trygghet, som den kristna tron, så då tar de åt sig det. Det är väldigt intressant tycker jag. Men om man ser nu till den här matchen som du hade ju chans på världsmästartiteln i september och sen så nyligen så sa Jon Jones att okej, vi kör igen i höst. Vad kände du när du fick det beskedet?
en stor lättnad. Jag blev väldigt glad också. Varför var det så viktigt för dig? Nej, det är det som driver mig. Jag vill ha bältet. Det är mitt stora mål. Liksom. Jag gör inte det här för pengar eller för att vara en officiell person. Utan det är bara enbart för att bli bäst i världen. Liksom. Jag vill ha det bältet. Det är det som motiverar mig varje dag, som driver mig varje dag. Men han hade inte behövt att gå med på det? På att göra en ny match? Jo, det skulle jag säga att det behövde han. Liksom. För att han är bäst i världen, han har bältet och för att kunna behålla det bältet så måste han utmana, eller så måste han tävla mot nästa utmanare, och det var jag. Mm. Men visserligen så förlorade du med minsta möjliga marginal på poäng efter 5 ronder. Men fortfarande, han är världsmästare, han har lyckats behålla det 6 matcher. Men du verkar så självklar i att nu tar jag det. Hur kan du vara så självsäker? Man måste vara där i den här sporten och också med en idrottare. Du måste tro på dig själv, tro på vad du gör. Du måste tro på ditt team, ditt gym. Alla människor runt omkring dig. Liksom. Och framförallt då, tro på dig själv och liksom, ha en vetskap om att du kan fixa det. Att du kan ta hem bältet, liksom, ta hem guldet. Vad ska du göra annorlunda då? Vi har ett vinnande koncept. Jag tror på det system vi använder i träningen. Jag som min huvudtränare Andreas Michael. På Allstars Training Center, vi tränar hårt, har bra coacher. Jag tror på hela mitt team. Jag vet att vi har det rätta systemet för att vinna. Det är bara att pusha hårdare och bara liksom, slå nya personliga rekord. Men du, det är intressant det här med hur tränar man för någonting sånt här? För att jag menar, i match så går ni såklart all in och följer självklart de regler som finns, men det är ju tuffa matcher. Hur hårt kan man köra på träning? Det är lite vinna eller försvinna varje pass. Det är äta eller ätas. Nej, jag skojar. Nej, alltså du måste ju träna som att tävla. Du måste ha gått igenom det där för sen inte... För att kunna förbereda dig för det som ska komma. Liksom. Så du inte kliver upp i oktagonen och du får en chock. Liksom, vad är det här? Vad är det för styrka? Vad gör jag nu? Utan du lägger upp ett träningsläge för ditt motstånd och sen måste du träna för att tävla. Så det är liksom 100% under sparringarna, under fysträningarna. Och sen så är det väl när du kör de här teknikträningarna så då är det fokus på det och kunna utvecklas. Vad har du fått för skador då? Om ni kör liksom all in direkt så känns det som att det måste ju kosta på också. Typ inga. Det är det som är så otroligt bra med den här sporten. För att jag menar, lika mycket som du lär dig att attackera, så lär du dig att försvara. Du lär dig känna igen situationer och börja jobba från jobbiga situationer. Så att om någon skickar mig till exempel på ett kast, då vet jag exakt hur jag ska landa. Eller såna bit. Om någon kastar en höger, då vet jag exakt hur jag ska parera och kontra. Så det är där man jobbar på varje dag. Så att jag har kanske fått ett R, det är väl det som lite blåmärke. Men är det så? För att man tänker sig annars, när man ser de här ganska så... Det ser ut som väldigt våldsamma bilder när man ser de här sakerna. Ja, jag tycker det ser läskigt ut. Även fast jag vet att du mår bra, så jag tycker det är läskigt varje gång. Du blir inte skadad? Nej, alltså som sagt, det är klart du får blåmärken och du får lite R. Vi ska liksom inte överdriva det hela, utan det är klart man får smällar och slag och så vidare. Men det hör till sporten. Det är precis som i hockey, du får en tackling, eller i fotboll, du får en glidtackling. Skillnaden i den här sporten är bara att du ser det komma. Liksom, om du blir glidtacklad i fotboll så ser inte du det komma och kanske drar till knät eller du skadar dig riktigt rejält. I den här sporten så ser du det komma. Men handlar det om att ha en hög smärttröskel? Nej, alltså egentligen inte, utan vad som sker när du tävlar. Då kliver du in i ett visst fokus, en viss adrenalin i kroppen. Som alla idrottare genomgår. Och under själva under själva den situationen så känner du inte ett slag eller en smäll och så vidare. Utan det är så mycket, det är så fokus på din taktik och ditt motstånd. Så att det där kommer ju efteråt. Fan, jag ont i armbågen eller ont där och ont där. Liksom. För man såg ju Jon Jones efter matchen där när han hade vunnit, så han nästan stapplade ut ändå från arenan. Så att lite ont måste man väl ändå... Men som sagt, det är klart det gör ju ont. Alltså, blåmärken får du och något där och sådär. Men de här större skadorna, de sker inte så ofta faktiskt. Mm. Men som sagt, 27 september är det dags igen. Och jag vill bara höra, kommer UFC-bältet hem till Sverige? 100%. Yes! Han sa det, vad bra! Jag tar med mig hem till Sverige och sen ska jag behålla det på mig en hel månad. Jag ska inte släppa det en enda gång. Jag ska duscha med det, sova med det och äta med det. Var blir matchen då? Jag hade verkligen hoppats på Friends Arena, men
det är fortfarande väldigt oklart. Det lutar lite åt USA, eventuellt Toronto eller Vegas. Det är fortfarande under en process där. Så jag väntar Det är väl lite att John Jones inte vågar komma hit också för att han är så rädd för publiktrycket. Ja, eller han är mer taktiskt, tror jag. Han har lite mer att säga till om. Så att, jag menar, det är jag som utmanar. Jag får vara lite mer flexibel. Ta oss igenom de sista minuterna innan match. Hur går liksom förberedelsen i huvudet? Vad tänker du? Wow. Alltså för mig, sista minuten innan match, det är bara taktik, bara fokus. Jag lyssnar på mitt team, jag har min coach där, jag har mina coacher. Och det är bara fullt fokus. Lycka till och varmt välkommen tillbaka med bältet i höst. Tack snälla. Precis. Nu säger vi det. Vi får heja högt. Ja, det är bra. Härligt.